satt på en elektrisk motor på vanliga bältesrullen. Så att då kan bältet rullas upp in före en krock. Här. Och man kan använda det för att varna föraren om det händer någonting. Man kan dra åt bältet lite grann om det man kommer in på en slingrig väg. Och till exempel om det är halt och så. Och sen är det stor omedelbart före en krock. Då rycker man till bältet kraftigt så där och spänner in den åkande omedelbart före krocken. Ja, så att den där justerar man manuellt alltså? Med nej, den här är kopplad då till en sensor. Ja. Den här kan till exempel vara kopplad till bromsen som man panikbromsar. Mm-hmm. Så använder man det här för att dra åt före en krock. I framtiden kanske det kommer finnas radarsystem på bilarna. Då kan man använda det. Så att man måste ha en sensor till. Mm. Men det här säkerhetsbältena, de här är 10 gånger så dyra som de billigaste säkerhetsbältena. Så ett säkerhetsbälte är inte ett säkerhetsbälte, utan det varierar i hög grad beroende på vad det finns för funktioner i bältesystemet. Sen finns det ju då som vanligt i de här moderna bältena också pyrotekniska bältensträckande. Så när verkligen krocken sker, då drar man dessutom åt den med en liten krutladdning. För att den åkande ska vara helt inspänd. Och det ser man här. Här sitter det då en liten krutladdning som skjuter kulorna fram över en kugghjul. Det är ungefär som vatten över ett vattenhjul. Och på det sättet så spänner man åt bältet hårt när krocken sker. Det är det första som sker vid en krock. Och sen finns det andra funktioner i krockhudden, eller säkerhetsbältet, nämligen en axel som kan snurra på det här sättet om belastningen blir för stor på den åkande på bröstkorgen. Och då ger alltså bältet efter lite och så är risken för revbensbrott mindre. Och istället så låter man då krockhudden ta över och ta upp mer utav krockenergin. Så de här två systemen jobbar ihop. På det sättet får man maximal och optimal skydd utav den åkande. Själva krockhudden som sådan. Den här är hållet att stoppa bomull för man ska se. Den blåser stå upp på ungefär halva tiden utav en blinkning, 50 millisekunder. Och sen faller man ner på ett kontrollerat sätt i krockhudden så att gasen går ut. För annars får man pingpong-effekten som det heter och att man kan då få nackskador. Men det får man inte genom att man har konstruerat vägen på rätt sätt. Sen finns det då olika elektronik. Och här finns det då själva gasgeneratorn. Och man kan blåsa upp den i 2 steg beroende på allvarlig krocken är. Här har man en mindre del av krutet och här har man en större del. Är det en mycket mjuk, relativt lindrig krock så tar man den här. Är den medelsvår tar man den här och är den mycket svår så tar man båda samtidigt. Och genom att variera tiden mellan de här två så kan man anpassa upplåsningen och styrkan i krockhudden ännu mer. Hur var det nu? Ni köpte något företag som tillverkar de där gas... Generatorerna, ja, det gjorde vi för länge sedan. Och ja, men vi har ju haft det här, eller du tänker på när det nya Autoliv bildades, Morton. Ja, just det. De var världsledande på just gasgeneratorerna. Bara 97 var så länge sedan, så att jag associerar inte till det. Men ni tillverkar alla sådana själva? Ja, och vi till och med säljer till våra konkurrenter. Ja, just det. Utav det här. Så vi har 100% intern försörjning och sen är det många av våra konkurrenter på själva hela krockhudden som köper gasgeneratorerna från oss. Ja, ja. Ja, och sen har man då elektronik som styr, electronic control unit som styr krockhudden när den ska bestämma när den ska utlösas. Och i krockhudden så finns det då en mikroprocessor. Där har man lagt bilens krockpuls som vi kallar det. Alltså en bil bromsas ju upp först utav kofångaren. Då får man en sekvens och sen så är det olika delar på bilen. Och då får man en kurva som ser ut som ett EKG ungefär. Och den kurvan lägger man här. Och så sitter det en sensor som hela tiden känner av hur bilen accelererar och bromsar in.
och jämför då den lagrade krockkudden, den här krockkurvan med den som är, kommer från sensorn. Och när de här två överlappar varandra, då vet den att det är en riktig krock. Och då skickar man alltså en elektrisk impuls ut till gasgeneratorerna som sätter igång det. Och för säkerhets skull då så har man extra ström här om bilbatteriet skulle kopplas av i krocken. Och sen finns det då också data efter så man kan ha en lite som svart flygplan, en svarta box för att ta reda på vad som har hänt. Var i bilen sitter den? I motorhuven? Eller? Nej, den här sitter mitt inne i bilen så centralt som möjligt för att den ska vara så väl skyddad som möjligt. Så att den hela tiden ska kunna vara med och finnas kvar också efter krocken. Ja. Jaha, vad har vi mer här? Här har vi en särskild krockkudde som är till för att det finns en viss risk i när man har krockar från snett framifrån att föraren glider av krockkudden. I varje fall om man inte har bältet på. Och för att förhindra det så kan man lägga till en sån här extra krockkudde. Och bekymret med detta, eller svårigheten med detta, att då måste man se till så krockkudden sitter hela tiden på samma sätt. Och det gör den ju inte när ratten snurrar. Men då har vi utvecklat en ratt som har ett fast rattnav här. Så att när man svänger på den här så sitter krockkudden alltid i samma läge. Det ger också en annan fördel, och det är det att alla de här funktionerna som man vill ha i ratten, de blir lättare att dra rakt igenom. Annars i, när man snurrar hela rattnavet, då måste man ha en så kallad clockspring som ligger här, en för varje funktion. Och det blir ganska stora sådana saker som ligger här nere. Så att, det finns också den fördelen med att ha fast rattnav. Så ni tillverkar bilrattar också? Oh ja, oh ja, absolut. Vi var de första med att integrera krockkudden på förarsidan med ratten. Tidigare så var de helt två separata och så sattes det upp på bilfabriken. Nu är det mer eller mindre ett paket. Ah. Och, så varje krockkudde som ni säljer så säljer ni en ratt på samma gång? Nej, det har inte genomförts till 100% ännu. Mm. Men det blir mer och mer på det sättet. Så vår, vi har ju en 30% nästan marknadsandel på krockkuddar för talkundkuddar, men vi har en lägre andel på rattar, så att rattandelen nu växer ganska kraftigt, har gjort här under de senaste åren genom detta. Mm. Här har vi som sagt vad de olika gasgeneratorerna, det finns olika modeller. Det finns sådana som består utav enbart fast bränslen. Och här är en annan variant som är för sidogardiner. Det här är för en förarsida. Det är bara fast bränsle. Vad menar du med bränsle? Ja, det här. Krutet kallar folk det vanligt. Vad är det för drivmedel? Dynamit? Nej, det är lite olika. Men alltså, det måste ju vara någonting som brinner mycket snabbt. Men det ska brinna på mycket kontrollerat sätt. Helst skapa lite mindre gas i början och sen mer när krockkudden har kommit ut. För då kan den ta emot mer. Så att det är viktigt att det sker en förbränning på ett kontrollerat sätt. Mm. Sen finns det sådana krockkuddar där man har en kombination. Man har mest komprimerad gas här. Och när den ska då expandera så kyls den av när man öppnar den, gasgeneratorn. Och då har man även fast bränsle här som värmer upp det så att det blir rätt temperatur på gasen som kommer ut.